Ja, Ted, du har ju sett på film hur det här, din födelsedagspresent ser ut. Nu ser du det på riktigt. Vad känner du? Det var en, jag har fått en så här instruktör som berättade vad jag ska göra. Och det enda han sa var att det är otroligt viktigt hela tiden. Du måste vara relaxed hela tiden. Du måste vara alltid avslappnad. Det värsta du kan göra är att om du inte är avslappnad. Och det är kanske det värsta han kan säga. Att hela tiden påpeka att man måste vara avslappnad. Is it spännande dig? Nej, men alltså, det är ju som att säga, tänk inte på en grön elefant. Att du får inte tänka på en grön elefant. Så det är det man gör. Men jag känner mig fin. Och, har du fått välja färg själv? No, han sa att det fanns, att han tog det som passade mig, tyckte han. Okay. Han är en riktig skojare. Men det här, det han förklarade, så det lät ju väldigt, väldigt lätt. Och det var på engelska, förstås? Det var på engelska. Jag tror han är rysk. Okay. Men de har ju bra, vad är det, MIG de håller på med. Så att det är ju, jag litar ju på det. Men jag tror ju att jag är jättebra på det här. Det är ju det som är det sjuka. Att jag på riktigt tror alltså att jag är otroligt bra på det här. Nej, men grattis på födelsedagen, säger jag så här än en gång, före du far, ifall jag har fått såna här proppar. Ja, nej, men sätt i dem då, så ska vi se hur det ser ut när Ted flyger. Fick du applåder när du kom ut? Ja, det fick jag. Ja. Det här är jättetrött i armarna. Men jag tänker inte kämpa om det. Men det var ju väldigt intressant. Alltså, otroligt, alltså det här luftmotståndet, man ska aldrig tro det. Lite så där att jag vet inte vad han höll på med. Alltså att han bara tafsade på mig på olika ställen. Och jag kan tänka mig att örnar, när de parar sig, så far de ju riktigt högt upp. Och så snurrar de runt och sen har de en sån här dödsdykning. Så det känns lite som det, alltså att det är en vig rysk som klättrar omkring på mig. Men trots det så var det riktigt spännande faktiskt. Var det en bättre födelsedagsgåva än du hade tänkt att vi skulle ge dig? Ja, det var väl nog det, tror jag. Alltså, det var ju inte liksom, jag tänkte ju ändå att någon kommer in och liksom häller någon hink, sill eller någonting dit med mig. Men på det sättet var det ju intressant. Kommer nog aldrig att göra det igen, tror jag. Var du bra på det som du trodde för det? Jag är lite besviken i mina armar. Alltså för att jag är jättetrött i armarna. Det kändes som att jag inte kanske kunde manövrera mig så bra som jag ville. Men det går ju inte heller när det klättrar en röst på en. För han släppte det där i slutet. Och då... Ja, då kände jag sig totalt. Så det kan vi väl nog säga att så bra var jag ju inte. Men...